Det där. Där! Är det Lycka? Där var det där! Vart kan du ha tagit vägen nu? Ja. Tror du inte jag känner när du drar i min tröja? Vart är Lycka? Inte där. Och inte där. Var kan hon vara? Där! Idag är det 40 dagar kvar till BF. Så nu är, är jag inne i vecka 35. Idag har jag även tofflor på mig. Eller, jag har bara varit i tvättstugan. Men det är faktiskt vår idag. Asskönt. Och idag fyller även Lycka 1 år. Så här ska vi nog kunna fixa snart, nu när det är vår. Eller, kan. Så fort vi får lite tid. Förhoppningsvis snart. Nu ska vi alldeles strax ha kalas. Med våra familjer. Fira Lyckas första födelsedag. Helt sjukt att hon redan är 1 år. Lycka! Birthday girl! Hon kan inte engelska. Oj, säger på finska eller svenska. Här är Lyckas rum nu. Det är fortfarande inte klart. Men det har kommit in lite grejer. Ett kök, den här bokhyllan eller vad man ska säga ska vi få upp på väggen. En fåtölj. Madrassen ska få en typ, vad kallas det, en kub, myshörna. Typ ett hus, en träram. Så ser det ut just nu. Wow. Bilden. Elsa har tagit. Ja. Ja, fin tjej. Ja. Spännande. Kära har fixat och donat. Ja. Kolla, kolla. Kom an. Det ett skott. Kom. Har du sett den här baljan än, tror kolla. Är det ditt rum? Här kommer Lycka. Den här fick jag från mitt jobb som vi skulle slänga. Jag jobbar ju på BR. Lycka. Kom. Titta här. Kom här, titta. Vad är det? Det kan man alltså ha vatten i. Ja, det är nog meningen. Ja. Oj, akta henne som tränar. Precis, vem vet. Spännande. Kan du sitta här? Wow. Du behöver en sak. Är det något ömtåligt? Nej, det ramlar. Nej, det är inte sönder.
Jaha. Vad gör vi nu? Vad blir det? Akta foten där. Oj, du når inte. Nej. Oj! Nu ska vi äntligen börja greja här på vår uteplats. Där sitter Lycka och Smokey. Där är Smokey, ja. Så nu ska vi spola av alla utemöbler. Och så ska vi rensa här. Emellan. Och sen ska madrasserna och kuddarna vara ut. Det är så skönt och varmt. Klockan är 5. Vi har t-shirt typ. Eller en sån här tunn tröja. Om vi ska ha grejerna där. Bra! Vi håller på att fixa på vår uteplats här. Uzi och Rea tvättar fönstren. Vad är det med dig? Hej, ja! Idag har vi varit på baby sim. Vilka har dykt för första gången eller varit under vattnet. Lycka. Du kommer till mig. Hon har ju börjat gå lite. Så Lyckis gå lite då och då. Skitkul. Eller hur? Du. Ja, vad mer? Igår så var hon på 1-årskontrollen. Och tog 3 sprutor. Och i armen. Men det gick jättebra. Så idag har vi varit och badat. På måndagar och tisdagar är det öppna förskolan. Onsdagar är vi och badar. Torsdagar är öppna förskolan. Nu ska vi få upp en ny sån här... vad kallar man det? För eller en låda typ egentligen. Men vi använde den som bänk förra året också. Så den har gått sönder. Men det räknade vi med. För den kostar typ 200-300 spänn. Så vi har använt den som sittplats. Och även haft våra kuddar och madrasser som vi ska ta fram här snart.